Vem har vi här? Här har vi Daniel, eller Dansbands-Daniel, som vi kallas för. Dansbands-Daniel. Hallå, hallå, ja, hej. Vad ska du bjuda oss på idag? Jag ska sjunga, och jag skriver egna låtar. Jag skriver egna texter, och det är, jag känner mig som kärlek. Jag gillar när man berör folk. Mm. Så att det är... Man får dela med sig. Ja, precis. Det är det man har här i hjärtat. Ja. Dansbandsmusiken betyder jättemycket för mig. Jag har växt upp med den och sen börjat skriva lite texter som sen blir låtar. Det känns rätt i hjärtat, då ska man följa det alltså. Ja. Jag har en dröm som jag bär inom mig, och det är att kunna någon gång starta ett eget dansband. Typ Daniel Stefanssons orkester. Hej! Hallå, hallå, ja. Hej, vad heter du? Jag heter Daniel och jag ska framföra en dansbandslåt som heter Livet leker, och den har jag själv skrivit. Vad handlar de här låtarna om? Den här som sjunger då handlar om kärlek. Åh, jag älskar kärlek. Mellan en kvinna och en man. Bättre kan det inte bli. Ja, jag och Kakan är inte riktigt överens jo, det, med alltså om det. Man ska inte då, säga... då får ni dansa. Ja, vi kan se, men jag förstår absolut vad jag menar. Det är ju vanligt, den konstellationen. Men ja, det finns andra konstellationer också, kan man säga. Alla är välkomna. Vad bra. Du, vad har du för liksom förebild och idol? Ja, det är faktiskt många i min omgivning kompisar som säger att du är lite lik David Batra när jag pratar och detta. Därför har jag han som förebild. Trevligt. Men vad... Daniel, du har gått vidare till semifinal. Tack för att du kom. Tack så mycket. Då går jag igen. Ja, alltså lycka till. Kör. Tack så mycket. Livet leker som det ska, och jag mår väldigt bra. Jag har skrivit idag i min bok med en mit sommarkrans och med blommor i ditt hår. Du var så vacker och glad som jag var. Yeah! Livet leker som det ska, och jag mår väldigt bra. Jag har skrivit idag i min bok. Vi sitter du och jag och ler mot mig. Dina ögon är det vackraste jag vet. Ska vi gå en promenad längs havet du och jag, och se på stjärnor som kanske faller ner. Vänta. Och se på stjärnor som kanske faller ner. Åh, men vad fan. Tack. Daniel Stefans. Tack. Kändes det bra? Jag älskar detta. Och vilken underbar publik. Ja, den är fantastisk. Jag tyckte väldigt mycket om texten, Daniel. Den var jättefin. Speciellt det där med att se på stjärnor som kanske faller ner. Det är dansband. Och när man ser om stjärnor faller ner, då ska man ju önska sig något, eller hur? Ja, det ska man göra. Ja. Om den faller ner. Ja, det får vi väl hoppas. Ja. Men ska vi rösta? Ja, det tycker jag. I really liked you, but I didn't think this act worked, so I'm sorry. Nej. Nej, tyvärr så håller inte det här. Jag måste säga nej. Visst talang finns där absolut i låtskrivet, jag tycker att det gör. Sen kanske sånginsatsen inte var helt hundra. Så jag kommer nog tyvärr avstå och säga nej ikväll. Jag har ju alltid tyckt att dansband är bedrövligt. Men jag har ju konverterat. Nu älskar jag ju dansband efter det här. Underbart. Men jag gillar dig och jag kommer säga ja. Tack för att du kom, Daniel. Tack så mycket. Tack så mycket. Hur är det, Daniel? Kom och ställ dig här.
Jag är skitnöjd i alla fall. Ja, det ska du ju vara. Det ska du vara. Du fick ju igång publiken. Och det är det som räknas. Det bästa var när han sjöng efter musiken hade slutat spela. Och säga så här, vänta. Jag levererar bra och publiken var nöjd och jag är nöjd. Jag kan starta ett dansband i alla fall. Absolut. Absolut. Så att jag är jättenöjd.